Hey. Vi är hemma hos Frida och hon lagar mat. Mm. Det blir rödbetsgryta. Rödbetsbourguignon. Bourguignon. Mm. Med ost och bulle, tänkte jag säga. Men rödbet. Mm. Frida har en fin palettblomma. Och inne på dass står Tove och gör sig redo. Mm. Får vi se hur det här blir. Mm. Kommer inte bli lösa rödbet i nyllet. Hon slår sig själv i nyllet. Misshandlar mig själv. Vi är färdigsminkade. Vi ska nu ta en spårvagn till Eriksberg och möta Erik. Och där ska vi sminka honom. Det är spännande. Tog vi sminkad vid för en anledning. Jag är inte sjuk. Nej, inte sjuk. Jag, inte. Jag har inte lyckats med mitt smink idag. Vilka påsar jag får i det här ljuset. Vi är klara och vi är på väg. Yay! Frida ska inte vara med i musiken och det finns en anledning till det. Jag är för snygg så kameran skulle gå sönder. Ja. Tove är färdigsminkad, hon ska bara ha lite rött läppstift. Men det får hon på sig sist för att hon kladdar så mycket med det. Ja, jag smetar ju upp till du har läppstift till ansiktet. Ja, nu ska vi åka spårvagn till Eriksberg. Sen vet jag inte vart vi ska. Vi ska åka buss. Ja, vi ska åka buss till och med. Bussi, lussi, lussi. Bussi, bussi, bussi. Otroligt spännande att se ditt resultat, ja. Mm. Är du en talang eller? Jag vet inte. Nej, inte busa. Jag har papper för att inte ska... Inte busa. Nej, inte busa. Sprida sig. Så de leker, men det är lite hårt ibland, alltså, så man får hålla koll på dem. De biter i varandra och bråkar lite. Och... Ja. Jag filmar. Frida. Då ska jag filma när Corinne äter hamburgare och går mig på. Jag är från Alexander. Vi alla ska bli kickade från Sverige. Kanske inte var så gott. Sluka börja nu då. Inte tackla din syster nu. Ligger du på lur? Du fick en korn du med. Spotlighten måste jag ha. Det vet jag alla om. Där nere. Jag förmodar att ni helst kommer vilja ha halsbanden på de här hundarna. Ifall det någonting händer så har namn och sånt är på. Alltså, vi behöver inte ha halsbanden på några. Inte på några. Alltså, jag vet inte hur mycket vi kommer. Vi kommer nog inte kunna ha med henne. Nej, nej. Ah, men okay. Man gör för hon kommer försvinna. Hon kanske försvinner men hon kommer i alla fall. Ja. För jag tänker att i all det här så blir det typ ett jättefint halsband, jättefel placerat. Ja, exakt. Men det tar vi av. Ja, nej, men gud, annars kan man ju bara knyta någon så här riktigt risig scarf. För det är någonting som bara passar in i sammanhanget. Frida, du har en scarf. Mm. Den är precis. Glansig. Och men hon... Jag har på en stålman i kalsongen, men det är ju... Jag har svällt på den lite i raten så kycklingen funkar. Ja, det är så fint. Den är väldigt
hon tyr sig väldigt till ja. Både oss och Maja och alltid, så jag tror inte hon skulle sticka sig. Hittade du ett litet trä du kunde äta upp? Det var bra. Ta pinne. Ta pinne. Ja. Jag har ingen. Kolla, en pinne där. Pinne. Mm. Pinne. Pinne. Här har vi the bad guy. Och du springer barfota genom skogen. Som Ernst. Precis. Gör Ernst det. Det är bra. Nu får du leva ute med. Och här står hästarna och äter gräs. Ja. Går du spy? Äter ni blåbär? Men du äter gräs. Är du en liten häst? Är du en liten häst? Med våra nyfödda son vill han just sätta med Jonas. Jonas, som vi elektricitet. Ja, här förbereder vi oss. Tove, vad glad att du slipper detta. Får du leva ut dina fantasier. Det är inte så smittig. Förbereden är lite mer tydlig. Jag säger ju för hjälpa. Det var bra att du inte duscha innan. Vad gör du? Han är klart. Ta nu då. Attack! Hjälp mig. Nej, jag tror att jag sitter fast. Nej, nej, inte svansen. Hej. Jag har kommit för att hämta dig. Vart då? Till helvetet. Kul. Är det varmt där? Varmare än här? Varmare än Sverige? Som Bahamas tror jag. Bahamas. Ja. Jag är faran som lurar i natten. Jag är slickepinnen som fastnar i ditt hår. Jag är Darkwing Duck. Det var inte så jag skulle komma in i rollen. Nej. På halsen kanske. Eller? Ja, jord kommer nog lossna ganska lätt och sminket sitter nog kvar bättre, tror jag. Precis. Det är lite mer ingrott. Ja. Gammalt smuts. Jag har lite svart här också som jag gickar in i allting. Den ska ju vara rörd. Den ska vara från botten. Det gjorde ju ingenting att jag geggade lite så. På dig innan. Ser han ut som en sotare nu? Har man inte lite grann här också? Det var fan skitkul. Ja, det är helt svart. Hur är det så ser det ut? Jag var otålig hund. Ja, de ville vara... Ja. De blir uttråkade när de är fastbända. Ja, lite du gör det. Kycklinghuden! Men det är gott! Ja, det kan vara kyckling! Ja, men det är gott! Jag vill få lite om en stund. Kan inte bara på en gång? Ta det slut! Stanna.
måste gå till din position ihop med Nova. För nu ska jag Nova få lukta på lite tid i delen av vad som är. Grodbebis. Ingen fågel, grodbebis. Vi behöver förlängningskaven hit. Nej, nej. Jag tror den ligger där. Hej Elena! Ja, men jag, fan, jag börjar bli jävligt nöjd alltså. Nöjd? Ja, absolut. Bra.